Är det här ett välkänt scenario i ditt hem? Hosta och skit och du mår ingen vidare helt enkelt. Eller hur? Är du trött på att vara sjuk och grejer? Du är det, ja. Har du testat det nya ADHD? Gör det! 99 gånger av 9 så funkar det. Den sätter färg på tillvaron.